Ja, vi har kommit en bit på vägen i vårt spel. Vi tar väl och kika på hur det ser ut än så länge. Vi tar och kör en play i Unity och vi noterar att vi har en gubbe. Vi kan inte springa igenom trädet här. Vi har lagt en boxkollider på trädet. Vi kan springa framför busken därför att vi har ingen boxkollider på busken. Jag märker att boxkolliden i början här skulle kunna vara lite högre. Där får vi nog ta och fixa till. Vi vill ju inte att vi ska accidentally hoppa över det här trädet. Så nej du, den är ganska högt upp. Vi låter den vara som den är och kommer fram till det vi borde göra. Om vi spelar vårt spel här så kan vi uppenbarligen springa igenom buskar. Vi kan hoppa upp på muren. Men vi simmar ur bild. Det är inte bra, vi simmar ur bild. Det där måste vi ju kunna ändra på något sätt. Vi vill ju såklart att kameran ska ändra sig när vi springer i spelet. Jag vill placera kameran så att kameran följer liksom spelaren i det här. Så det ska vi ta och fixa till. Hur gör vi då det? Vi tar våran kamera. Och på kameran vill vi lägga ett skript. Så vi tar och lägger till ett skript. Vi kallar det för Camera Follow exempelvis. Och det är ett ny skript. Så vi create and add det där skriptet. Om vi tittar i vår assets-katalog så behöver vi som vanligt flytta in skriptet i skriptkatalogen. Och vi öppnar upp det här skriptet. Så, vad vi vill då göra för att hantera det här förändringen av kameraposition kontra spelare? Ja, vi behöver ju veta var är spelaren någonstans. Vi tar och skapar oss en transform som vi kallar för player position. Den där får då representera var är spelaren någonstans. Sen behöver vi ju någonting mer om vi återvänder till Unity. Så kameran har vi här uppe. Zoomar in lite grann. Kameran är där uppe. Och spelaren är här nere. Vi har ju en, eftersom inte kameran centrerar direkt på spelaren här, så har vi ju en offset i sidled. Om vi tittar på Robot Boys position i y-led och kamerans position i y-led, så har vi ju en viss skillnad däremellan. Det diffar lite i sidled. På samma sätt i y-led diffar det också lite grann. Spelaren har -3,7 och kameran är på 0. Så det diffar lite både i höjdled och sidled. Vi vill inte att kameran ska zooma in rakt på pannan på spelaren. Vi vill ju ha den här lilla offsetten både i sidled och höjdled. Så det behöver vi ta reda på. Vi behöver ta reda på vilken offset det är mellan kameran och spelaren i både sidled och höjdled. Så vi tar väl och gör oss lite variabler för det där. Vi kallar ena variabeln sidleds-offset. Och det här är då helt enkelt den offset som vi har i sidled. Och vi kopierar och klistrar in, för vi behöver även ha den här för höjd leds offset, så vi behöver spara undan sidled och höjdleds offsetten. Sedan när spelet börjar så behöver vi ta reda på vilken offset är det som gäller mellan spelaren och kameran och ha det där som någon form av utgångspunkt. Men om vi börjar från början, för att få reda på var spelaren är någonstans, så tar vi och skapar oss ett gameobjekt. My player, exempelvis kan jag kalla den där. Och hur får vi då reda på spelaren? Ja, vi kan ju helt enkelt fråga, var är den någonstans? Gameobjekt, för det vi vet är ju att vår spelare, våran robotboy, har blivit taggad som player. Och det där kan vi använda. Om vi säger gameobjekt, find
object with tag. Och taggen vi letar efter är player. På det sättet så kan vi då ta reda på var är spelaren någonstans. GameObject myPlayer är lika med GameObject.findGameObjectWithTag och så tar vi reda på var är spelaren. Så, nu kan vi då fylla i var spelarens transform är. Eftersom vi har fått tagit reda på var myPlayer är så kan vi helt enkelt säga att våran PlayerPosition eller PlayerTransform, vad kallar vi den? PlayerPosition. PlayerPosition är samma sak som myPlayer.transform. Vi tar alltså spelaren som vi har hittat. Spelaren har vi där. Och i kategorin så har vi den här. Och spelaren har en transform. Vi tar och sparar undan transformen för den här spelaren. Och säger att player position är lika med, eller offsetten ska vi reda på nu. Förlåt. Offsetten, sidledsoffsetten. Sidledsoffsetten blir ju kamerans position, alltså transform.position i x-led, kamerans x-ledsposition minus myPlayer.position. Ni ska se myPlayer.position.x borde det definitivt vara. På det sättet borde vi ta reda på var är spelarens position i x-led. På samma sätt så vill vi ta reda på höjdleds-offsetten. Höjdleds-offset blir då förändringen i y-led som vi tar reda på det där sättet. Så, på det sättet så borde vi ha tagit reda på spelarens x- och y-position. Här är rött. Game object does not contain a definition for position. Vi ser, nu har jag skrivit något fel. Game object my player. Player position. Det är ju naturligtvis den där player position som vi ska använda oss av. Player position, det är den som har våran spelares position. Så där borde det vara. Nu har vi då initierat de här värdena. Så, i update-funktionen. Här ska vi då se till att ändra saker och ting. I update-funktionen så vill vi se till att uppdatera kamerans position, för skriptet som vi gör heter ju camera follow och det ligger på kameran. Så vi behöver ta reda på kamerans position och uppdatera den. Uppdatera kamera på uppdaterad kameraposition. Ja, det blir lite swinglish här, jag är ledsen för det, men det får det bli i alla fall. Okej, vi initierar kameran till transform.position. Det vill säga, när vi startar det här, för varje frame som går, så börjar vi med att ta reda på vilken transform har vi på kameran just nu. Och sedan ska vi ta och uppdatera x- och y-koordinater och tilldela den här nya. Så, uppdatera kameraposition i x-led blir helt enkelt våran spelposition, alltså player position. Den här, ska vi se, kallade vi den rätt där? Transform position, yes. Player position, ska vi ta lika med tecken här. Så, player position, punkt position, punkt x-led plus den här offsetten som vi har, som då är vår sidleds-offset. Och på likadant sätt i höjdled, uppdatera kameraposition, punkt y, är då helt enkelt lika med play position, punkt position, punkt y-led. Och så plussar vi på den här höjdleds-offsetten som vi hade.
Så, nu har vi då fått reda på våran uppdaterade kameraposition. Så det vi kan göra sist i det här skriptet är att sätta den här nya positionen på våran kamera genom att säga transform.position. Jag vet att det blir mycket position idag, men den här uppdaterade kamerapositionen innehåller i alla fall den här nya informationen som vi söker. Så, vad gör det här skriptet då? Skriptet börjar med att initiera var är vår player någonstans, och så tar vi reda på var playen är någonstans. Därefter tar vi reda på vad är när vi startar spelet, vad är höjdled och sidledsförändringen, eller rätt sagt vad är det för offset som gäller där i höjdled och sidled. Sedan för varje frame som tuffar på i spelet så ser vi till att ta reda på var är kameran. Hur mycket har vi rört oss och placera kameran på den nya platsen. Vi sparar, studsar tillbaka till Unity och provar om vårt skript fungerar. Save scene tryckte jag, inte open scene. Så. Vi flyttar oss och kameran hänger med i sidled strålande. När vi hoppar så följer även kameran med i höjdled, och långt ovanför huvudet så ser vi anledningen till varför vi valde att klippa till svart i vår kamera. Att vi hade en background color som var svart i den här, och där var då anledningen till det där. Så, vi har lyckats att få våran kamera att hänga med i svängarna när vi spelade här, och det var det jag hade hoppats på att vi skulle klara av, och då har vi gjort det mesta utav skriptningen i det här. Är det inte fantastiskt? Vi kan göra ett sånt här galet bra spel och vi kan nästan inte behöva skriva någon kod alls. Jag tycker det är superduper i alla fall. Så, vi kan förflytta oss, och det var en bra fortsättning tycker jag.